Ja, hej och välkomna till det här som jag tror är den sista lektionen i operativsystemkursen. Det vi ska prata om idag, det är säkerhet, alltså datasäkerhet. Säkerhet i datorsystem och datasystem av olika slag. En del av er kommer att läsa en helt särskild kurs i datasäkerhet, men alla kommer inte att göra det. Så vi ska ta med lite grunder här, och det är ju dessutom så att en av de viktiga delarna i ett operativsystems uppgifter, det är att skydda användare och data och datasystemet. Den här virtuella maskinen som datorn eller fel operativsystemet erbjuder istället för den riktiga hårdvaran, den är inte så snäll att den låter den göra vad som helst, utan den skyddar saker och ting. Och vi ska titta lite grann på hur det fungerar. Men innan vi tittar på hur det fungerar på riktigt då, så låt oss titta på vad är det egentligen vi skyddar oss mot? Vad är det för hotbild vi har? Det beror lite på det. Är det traditionella operativsystem som Unix och Windows, eller är det ett mobiloperativ vi pratar om? Ja, låt oss börja med att titta på hur det traditionellt har varit. Det har ju varit så här att man har haft en dator. Dator. Och på den datorn så har man installerat ett antal program. Program 1. Program 2. Program 3. Det kan vara databaser, ordbehandlingssystem om man är. Och vem är det som installerar dem där? Jo, det är en systemadministratör av något slag. Pratar vi Unix så talar man om root, och pratar vi Windows så säger man väl om administrator. Och den personen sköter om datorn och installerar och sköter om de här programmen. Sen har vi ett antal användare. Som använder datorn och kör de här programmen. Och vad är det vi skyddar för någonting här? Var är så att säga muren mot hoten? Jo, muren mot hoten finns till att börja med här. Vi ska skydda datorsystemet mot användarna. Till exempel om det är en databas som körs på datorn, så ska vi skydda den från att användare kommer att förstöra. Och vi ska också skydda användarna från varandra. Det ska finnas någon form av skydd här emellan med dubbelriktade murar på det här viset. Så med det här upplägget så får användarna bara göra begränsade saker. De får inte ändra på varandra saker, och vi har ju också det här att vi har flera användare. Den här roten här borta då, ja, administratören antar vi då sköter om hela systemet och ansvarar för det, och vi skyddar oss inte alls mot den användaren. Vi hoppas alltså att det inte är Edward Snowden som jobbar som systemadministratör på vårt system. En annan variant här, om man ska titta på hotbild, det är om man har sin telefon. Det här ska då föreställa en mobiltelefon. Ja, det var ingen snygg telefon. Det får duga. Hur ser det ut där då? Ja, till att börja med så har vi ju normalt kanske bara en enda användare på den telefonen. Som använder den. Vi har ingen systemadministratör. Vi har ett antal program, eller appar säger man ju numera. Nummer 1 och nummer 2 och nummer 3 som vi installerar på systemet för att köra. Och de där laddar man ju ner från en app store eller från nätet eller var man nu laddar ner dem ifrån. Och eftersom jag inte bryr mig om att skydda, eller det är inte så noga att skydda sig från användaren, för användaren, det är min telefon. Jag behöver inte skydda mig från mig själv.
Så vad är det man skyddar sig mot? Jo, dels är det ju de här apparna här som vi har laddat ner från någon skum utvecklare. Så vi ger de apparna, programmen, begränsade rättigheter istället för användarna. Nu är det ju inte någon administratör som har ansvar för att de här är säkra och så. Och vi antar att alla programmen, som i det förra fallet, att alla programmen är okej. Utan här så är apparna farliga. Och vi har också så att vi ska skydda apparna från varandra, ungefär som vi skyddade användarna från varandra förut. Och i bägge fallen så har vi ju det här stora farliga internet också. Nätverket som är kopplat till dem. Och i bägge fallen så kommer vi att behöva skydda vårt system mot saker som kommer från nätet här. Det här är ju ganska olika hotmodeller, och det kan göra att en som är van vid att jobba med mobiltelefoner, där man installerar appar och ger apparna rättigheter och sen sätter sig vid en Linux-dator, tycker att det är konstigt att programmen, man installerar dem och sen kan programmen göra vad som helst. Har man inget skydd mot programmen? Nej, det har man inte, för att systemet är tänkt för en annan typ av hot. Det är ju kanske inte någonting i Linux, och framförallt inte Linux-kärnan, som säger det där, för att har man en Android-telefon så är det ju en Linux-kärna i den. Men det är olika hot man vill skydda sig mot. Sen har vi ju ett hot till som vi inte har tagit upp här, och det är ju OS-utvecklarna, de som gör operativsystemet, och kanske myndigheter som vill att OS-utvecklarna ska lägga in diverse typer av bakdörrar. Och här har vi ju någonting som det är ganska svårt att skydda sig mot. Jag ritar en blå grej här. Det här är amerikanska NSA eller motsvarande myndighet. Ja, om de lägger in kod här, inte via internet som jag försöker, som det blev att jag ritade där, utan direkt i operativsystemet genom påtryckningar mot företagen eller vad det kan vara för någonting. Ja, det är väldigt svårt att skydda sig mot det. Hur kan man göra det? Ja, inte ens med öppen källkod så är det så lätt att upptäcka sådana saker. Det finns i original Unix-systemet från 70-talet, så fanns det en bakdörr som var inlagd för att visa att det gick, fast källkoden var tillgänglig. Det var nämligen så att login-programmet hade en bakdörr, och kompilatorn hade också ett tillägg som gjorde att när man kompilerade login-programmet så la den in den bakdörren. Och när man kompilerade om kompilatorn så gjorde man också den ändringen i kompilatorn så att den skulle göra ändringen i login-programmet. Så det syntes inte i källkoden, men det fanns i de körbara programmen. Och eftersom man kompilerade kompilatorn med kompilatorn, ja, då fick man den där bakdörren i kompilatorn. Och det visar att det är väldigt svårt att skydda sig mot sånt här. Det finns en term som man använder ibland som kallas för åtkomstmatris. Och låt oss titta på vad det är för någonting. En matris är ju ett rutnät så här. Och på en led så har man något som man kallar för objekt. De har vi här uppe. Och vad är objekten för någonting? Jo, det är resurser, andra saker som man vill skydda. Till exempel kan det vara en fil. Det kan vara en skrivare.
Det kan vara ja, någonting annat. Och på den här ledden så har man något som man kallar för domäner. Och det är de som får tillgång till de här sakerna. Och det beror ju på då om vilken hotmodell och vilken typ av skyddsmodell man har. Om man pratar användare. Vändare. Den här ritplattan är inte så lätt att rita på. Eller kanske appar som man har installerat på sin telefon. Det kan vara så att om vi har användaren Olle här så får Olle läsa den där filen och använda skrivaren. Medan Anna får både läsa och skriva filen men inte använda skrivaren. Och så vidare. Vi har ju nämnt tidigare i samband med filen det här med filskyddsbitar och även accesslistor. Och en sån här åtkomstmatris går att göra med accesslistor. Man anger för varje resurs vad vilken användare får göra i en lång lista. Eller så har man den här lite grövre indelningen med skyddsbitar att alla i samma grupp som användaren får göra allt det här. Alla andra i hela världen får göra följande saker. Då är det mycket mindre data att spara, men som sagt då lite mer grovkornigt skydd. Några termer till är autentisering och identifiering. Och om vi talar om identitet, ja, det är ju vem man är. Och man kan också säga att det är någon form av namn som är särskiljande mellan olika användare. Eller om det nu inte är användare utan appar. Någonting sånt. Eller annan beteckning. Det kan vara ett nummer. Och identifiering sen. När man säger att polisen identifierar någon så brukar de kolla lägg och sånt. Det är inte det vi menar här utan här identifiering är helt enkelt att säga vem man är. Man anger vem man är. Med namn eller om det nu var nummer man hade. Att sen kolla att den personen verkligen är rätt person. Det som polisen gör med ID-kort. Det kallas autentisering. Authentication på engelska. Man bevisar vem man är. Om man nu gör det med ett lösenord, som man då förhoppningsvis inte har delat med någon annan, eller om man har en koddosa, eller vad det nu är för någonting. Och vi kan ta upp behörighet. Kan också kallas befogenhet eller rättighet. Det är alltså något som man får göra. Man har behörighet att göra någonting. Och behörighet heter authorization på engelska. Efter authority. Så identitet är bara det namn man säger sig ha. Att identifiera sig är bara att ange det namnet. Autentisering sen är att bevisa att man faktiskt är den man säger. Och sen behörighet att ge någon rättighet, authorization, det är att man får rättighet, man får använda systemet. Och då är det ju normalt operativsystemet som gör den koll. Och låt mig till sist nämna tvåfaktorautentisering. Jag nämnde ju det här också med
koddosor. Men det här är en term som vi ska känna till. Tvåfaktorautentisering. Eller ännu fler faktorer. Tvåfaktorautentisering. Till exempel när jag loggar in på min internetbank. Ja, först så identifierar mig genom att ange mitt personnummer. Sen måste jag ta fram min koddosa och skriva in min hemliga kod på koddosan. Och sen när jag gjort det så ger koddosan mig en kod. Så att jag behöver både ha koddosan och jag behöver kunna den här koden som man matar in till koddosan för att starta den. Så att det är två saker man behöver för att logga in. Och en sista sak här. Som nämns i boken, principen med minimala rättigheter. The principle of least privilege. Att man ska ge användarna, eller apparna, eller vad det nu är man vill skydda sig mot, så lite rättigheter som möjligt. Att när jag installerar en app på min telefon och sen ser jag att den vill göra en massa konstiga saker. Ficklampeappen som jag installerar vill kunna använda internet. Jaha, vad ska den göra det för? Så där är ett exempel på att man vill förhindra så mycket som möjligt genom att bara ge precis de rättigheter som verkligen behövs. Lite relaterat till det där med minimala rättigheter, det är att en sak som också står i boken, att allt för säkra lösningar kan vara osäkra. Jämför med att vi har ett kontor och så vill vi verkligen förhindra att det blir stölder eller andra problem på kontoret. Så är alla dörrar är alltid låsta hela tiden och man måste låsa upp dem med nyckel. Så att om jag vill gå på toaletten från mitt rum så måste jag först låsa upp min dörr, sen måste jag låsa den när jag går ut, sen måste jag gå till toaletten och kanske den också är låst, jag får låsa upp den, gå in, låsa, vara på toaletten, låsa upp, låsa toaletten, gå till mitt rum, låsa upp och sen låsa efter mig när jag kommer in. Det kommer ju att leda till att alla ställer upp dörrarna och struntar i att låsa dem och så blir det ingen säkerhet alls efter ett tag. Då hade det kanske varit bättre att haft en ytterdörr som är låst istället för att alla inre dörrar ska vara låsta. Så det är en sak man får tänka på, att blir det för jobbigt och krångligt med säkerheten så slutar folk att använda det, tar sig runt den. Är det väldigt svårt att logga in på systemen, ja då ställer folk ett modem och ringer in till sin telefon på jobbet. För det är alltid en avvägning mellan säkerhet och bekvämlighet. Om jag aldrig låser min dörr, ja det är väldigt bekvämt. Om jag alltid har dörren låst, ja då är det säkert men inte särskilt bekvämt. En sak som är ganska viktig när det gäller säkerhet är ju det här med kryptering. Att på olika sätt koda sina data så att de inte går att läsa för den som inte har de rätta nycklarna. Och vad är det för sorters kryptering som finns? Ja, dels är det ju kryptering av lagrade data. Filer på hårddisken till exempel. Och sen har vi också kryptering av meddelanden. Som när man loggar in på en webbplats med HTTPS i början av URL:en och inte bara HTTP. Då krypteras förbindelsen. Så att visserligen kan den som tjuvlyssnar på trafiken se vilken webbplats vi pratar med och de kan se hur mycket data vi skickar, men de kan inte se vad datat innehåller för någonting eller vilka webbsidor på den webbplatsen som vi tittar på. En liknande sak som egentligen inte är kryptering men som är relaterat är signering. Att har jag en fil eller liknande så räknar jag ut någon typ av checksumma eller hash för den och signerar med så att
om man ändrar någonting litet i filen så blir, då stämmer inte den där checksumman eller signeringen längre. Och på det viset så kan man då visa dels att det verkligen är det meddelandet jag skickade. Och sen även det här med att om jag har med min identitet i den här signeringen, ja, då kan jag signera att det är jag som har skrivit under det här, att det är jag som har gjort det här. Så att meddelandet verkligen kommer från mig och inte från någon annan. Ni vet att till exempel e-post är väldigt lätt att förfalska avsändaren. Man bara skriver in någonting annat i from-fältet, så ser det ut som att det kommer från en helt annan person. Och som exempel på kryptering så ska vi titta på hur man kan använda krypterade filsystem i Linux. Och vi ska titta då på, inte något enkelt grafiskt granskning, utan vi ska titta på själva kommandorna som man använder. Här har vi ett kommandofönster. Och vi ska börja med att titta på någonting i Linux och i Unix som heter loop device. Ett device, när man pratar om filsystem och sånt, är ju en disk eller motsvarande där man kan lagra data och man kan skapa ett filsystem genom att, som man säger, formatera filen eller formatera disken. Och så kan man lägga filer där. Men man kan även ha en vanlig fil på disken och montera den som om det var en hel partition, ett helt device. Och från början så har jag ingenting på den här katalogen förutom punkt och punkt punkt som alltid finns där. Så låt mig börja med att skapa en stor fil full med nollor. Jag använder kommandot dd och läser från dev 0. Filen som jag skapar ska heta data.1g, för jag ska ha 1 GB data. Jag har en blockstorlek som är ganska stor, 1 MB. Och så skriver jag count lika med 1024, så att 1024 MB. Och jag trycker enter och ni ser att det gick ganska fort att skriva 1 GB. Kanske inte så mycket för att det är snabb SSD jag har, utan mer för att det här kom inte egentligen ut på SSD:n, utan där hamnade bara i primärminnet. Ni kommer ihåg operativsystemets buffert. Men det har inte med det här att göra. Låt oss då skapa ett loop device. LO setup är loop device setup. Find, för att jag inte ska behöva veta vilket loop device det är, vilket nummer det är på det. Men jag vill se vilket det blev. Och sen är det filen data.1g. Och nu tror jag inte det här kommer att funka. Nej, för jag måste göra det som superuser. Så jag skriver sudo-kommandot och så får jag ange mitt lösenord. Och då fick jag ett device som heter devloop10. Det är alltså lagrat i device-katalogen som inte är riktiga filer utan representerar saker i hårdvaran, eller som i det här fallet ett loop device till en fil. Så om jag nu använder kommandot vnc word count för att räkna storleken, hur många bytes finns det på det här loop deviceet? Hur stor är disken som heter devloop 10 skulle man kunna säga, fast det var ju ingen disk. Och som vanligt så glömde jag skriva sudo. Och den läser och läser och nu tar det lite tid för att VC är ett ganska långsamt program. Ja, noll ord, noll rader, men en miljard eller en gig med tecken var det. För att jag la ju dit en gigabyte med nollor. Så nu har jag en stor fil här. Och skriver jag ls-l så där har vi ju den filen också. Det vi ska göra nu är att formatera vår partition som vi tror att det är. Jag skriver så här. Sudo mkfs make file system. Och ext4 är det vanliga som man har i Linux. Och så kör vi loop 10 som den hette. Och det gick ganska fort.
Nu ska jag montera det här filsystemet som jag skapade på den här filen. Jag gör en katalog som heter hemligt för att vi ska så småningom visa kryptering. Och varför gör jag en katalog? Jo, i Linux är det ju så att om jag har en extra disk eller en extra partition på disken så heter den inte C-kolon eller D-kolon eller något sånt, utan man monterar den i filträdet. Så att i filträdet här på hemligt så ska jag montera filsystemet som jag skapade på den här vanliga filen. Och då har vi ett kommando som heter mount. Och vad är det jag ska montera för någonting? Jo, det är loop10-filsystemet. Och var ska jag montera det någonstans? Jo, på katalogen hemligt. Och nu då så ser ni att ja, hemligt är en katalog. Och om jag gör så här, disk free på aktuell katalog på home, där finns det ganska mycket minne. Men om jag gör cd hemligt och så tittar jag på hur mycket disk free som finns där, så är det mycket mindre, för att här så är det ju den där 1 gigabytes filen som är min disk så att säga. Ett problem kanske är att den ägs av root, men alltså katalogen ägs av root, så att det är svårt för mig som vanlig användare att göra något med den. Men jag kan som vanligt när man till exempel monterar en hemkatalog så byter jag ägare på den, så att jag kan byta ägare på den här, och nu så ägs katalogen av användaren på dronen som jag. Och vad är det jag vill göra för någonting? Jo, här så vill jag nu spara en fil, och filen får heta fil inuti filen.txt, för att det är ju en fil inuti filen. Och sen ska vi ha någonting hemligt här. Hej, denna rad är hemlig. Hej, hopp. Ja, det är lite data i alla fall som finns på filen. Och jag skriver Ellen här och ser att jo, de 44 tecken lång fil inuti filen. Om jag nu avmonterar den här katalogen, den här partitionen eller min loop device. Jag gör sudo umount hemligt. Och så listar jag hemligt. Då finns ingenting där, för att det ligger ju på den här filen data1g. Det är ju där som alla data finns som fanns på det här filträdet som jag monterade. Och låt mig faktiskt ta in alltihopa i Emacs. Det är visserligen 1 gigabyte, men nu för tiden är inte det så mycket. Så att jag kan ta in 1 gigabyte här, och låt mig då också byta share här och byta till Emacs, den här editorn. Och alla de här kontroll-alfa-buller, det är nollor, alltså teckenkoden 0. Men låt mig söka efter hemligt. Här, titta, känner ni igen det här? Jo, det var ju så att jag skapade en fil med det där innehållet. Och den syns ju här nu, för den finns ju i filsystemet på den här loop-device-filen som hette data.1g. Så att det går ju att gå in och titta på data. Och på disken, den vanliga disken, kan jag göra samma sak så länge den inte är krypterad. Och det vi ska göra nu är att nu ska vi kryptera det hela. Så jag går tillbaka till terminalen. Och om jag inte har installerat kryptsetup så måste jag göra det. Men jag ska använda den här jag ska använda den här filen här, det här loop-deviceet. För att vi kan ta, nej, bäst blir att vi tar en annan fil. Så jag skriver echo dd, men det jag vill göra är en annan fil som heter data1g2, bara för att ha en annan fil så att inte någon blir förvirrad och vi gör saker med samma fil. Och sen så skapar vi ett loop device. Låt mig skriva h här för att se
hur jag gjorde. Ja. Jag fick ett loop-device som heter DevLoop 11 som är den här nya 1 GB stora filen som jag har skapat. Och nu ska jag alltså inte direkt montera eller formatera den här data 1 G2 loop-deviceet, utan det jag ska göra är att jag ska först kryptera det. Så jag gör sudo crypt setup c för att skapa AES som är kryptot, create, och vad ska den heta för någonting? Krypterad kanske. Och vad är det jag ska kryptera? Dev loop 11 heter den. Och då frågar den efter en passphrase. Det är alltså lösenord, men man kan skriva en hel fras här. Så jag skriver hej, mellanslag, hopp, utropstecken. Nu har jag inte egentligen krypterat disken, för disken är, eller den här DevLoop 11 är fortfarande tom. Men jag har satt upp en krypteringslänk, kan vi kalla det, som heter DevMapper krypterar. Och om jag nu jobbar med den istället för loop-deviceet, ja, då kommer allt som jag gör med loop-deviceet att krypteras. Så till exempel sudo mkfs, ni kommer ihåg det. DevMapper krypterar, ja. Och så kan jag göra mount, montera den. Och jag måste tala om var jag ska montera den, och jag kan återanvända den här hemligt katalogen. Så går jag till hemligt katalogen och gör vi det, så ser vi att det är en ganska liten mängd data som får plats här, för att jag är bara inne i den där 1 GB-filen. Och nu så ska vi ta och skriva fil inuti filen igen då. Och jag har glömt att göra chmod, eller chown menar jag, för att bli det kommandot ska jag göra så att jag äger katalogen. Min användare äger katalogen så jag kan skriva på den. Och så ska vi skriva på den här filen. Och hej hej, en hemlig rad. Hej. Ja, bara så att vi har lite data där det står ordet hemlig så vi kan kolla, vi kan läsa det. Här är filen. Skriver jag ut den, till exempel med cat, så ja, den innehåller hem. Och det jag gör nu är att jag avmonterar katalogen. Umount hemligt. Sudo måste jag förstås göra. Och jag kan ta bort min krypteringslänk här nu, för att jag vill inte längre att man ska kunna ha åtkomst till den avkrypterade filen här. Och om vi nu gör samma sak som vi gjorde förut, att i Emacs tar jag in den här datafilen. Så om ni kanske kommer ihåg, så var det en massa nollor förut. För filen var tom och så skapade vi ett filsystem. Det här är krypterade nollor som vi ser här. Och försöker jag söka efter hemlig, så nej, jag hittar inte det. Det står någonstans här, men det är ju krypterat, så att det ser bara ut som en massa konstiga tecken. Så om ni hängde med där, det kanske inte är helt nödvändigt att ha hängt med på alla detaljer, men det jag gjorde var alltså först att jag använde vanliga filer för att kunna skapa filsystem på med hjälp av loop device, och sen skapade jag en krypteringslänk med crypt setup så att jag kan komma åt de där filerna krypterat.
Ja, vi har sett ett exempel på hur man kan använda kryptering genom att kryptera sin disk. Men det där är ju ett färdigt krypteringsprogram med färdiga algoritmer. Kan man inte hitta på sitt eget krypteringsprogram med sina egna krypteringsalgoritmer? Ja, kryptering är svårt och det finns ett talesätt som säger att det finns bara två typer av människor som gör sina egna krypteringsalgoritmer. Och det är genier och idioter. Inget däremellan. Och genierna, det är sådana som har jobbat i många år med kryptering, matematiker. De pratar med andra matematiker som hjälps åt att försöka hitta problem med idéer som de kommer på om hur man kan kryptera saker. Idioterna, det är alla vi andra som tycker att ja, men nu slänger jag ihop ett litet krypteringsprogram här. Och gör allehanda dumma missar som gör att det blir lättknäckta krypton. Och låt mig ge ett exempel på det här. Vet ni vad en one-time pad är för någonting? Det är alltså inte en kryptonyckel som bara är en fras eller en ganska kort mängd data. Utan det är en stor kryptonyckel. Man får inga upprepningar när man använder den. Så att den är teoretiskt sett oknäckbar. Om jag slår tärning 1000 gånger och får 1000 tal från 1 till 6 och sen använder det som kryptering när jag krypterar. Ja, då är det ju helt slumpmässigt framskapat. Nackdelen är ju förstås att det tar lite tid att sitta och slå tärning 1000 gånger. Och det är också besvärligt att distribuera det där till den som ska ta emot mitt meddelande. För den som ska ta emot meddelandet måste i det fallet ha samma kryptonyckel, samma one-time pad. Så låt oss göra ett program som genererar en one-time pad. Här har vi programmet GOTP, Generate One-Time Pad. Och låt oss titta lite på det programmet. Gör det verkligen det? Genererar det verkligen en one-time pad med 1000 decimala siffror? Ja, låt oss titta nu. Det är bara de här få raderna i programmet. Så till att börja med, så om ni har använt S-rand och rand i C så vet ni att rand ger ett slumpmässigt tal mellan 0 och ganska stort. Medan S-rand initierar slumptalsgeneratorn. Och ett vanligt trick för att det inte ska bli samma slumptalsekvens varje gång är att ta aktuell tid. Time 0 då. Returnera tiden mätt i sekunder från, jag tror det är 1 januari 1970. Och så använder vi det som slumptalsfrö. Och sen då så 1000 gånger så anropar vi rand. Jag kör modulo 10 så jag får ett tal mellan 0 och 9. Lägger till teckenkoden för 0. Så att jag får teckenkoden för en siffra. Och sen om jag har skrivit 50 tecken då skriver jag ut ett radslutstecken så att jag får det här snyggt uppdelat på rader. Och vi byter tillbaka till skalfönstret. Här i skalfönstret har jag bland annat programmet gotp.c. Jag kan kompilera det med make gotp.c. Gotp heter det förstås bara som jag ska skapa. Och då kompileras den. Och så kan jag köra den. Ni ser att ja, där fick jag 1000 stycken slumpmässiga siffror. Och kör jag samma program en gång till, ni kommer ihåg att den slutar på 2275. Ja, nu blev det andra siffror för att det blir inte samma varje gång. Är detta då en one-time pad med 1000 decimala siffror? Så att jag har 1000 siffrors kryptonyckel här. Ja, låt oss se. Vi använder programmet för att skapa en super secure one-time pad på en textfil. Och ja, där har vi den filen som jag skapar och skriver jag ut den med till exempel cat. Så ja, ni ser att nu blir det andra siffror för att det är olika siffror varje gång.
Men låt oss titta på programmet Break OTP. Här är programmet Break OTP.se. Crack the fake OTP från GOTP.se. Vad gör det här programmet då? Jo, vi läser main-funktionen här. Ni ser att man ska ge ett argument. Man ska ange filnamnet. Och vad gör den sen då? Ja, det finns ett systemanrop i Unix som heter stat. Som man använder för att hämta och egentligen inoden för den angivna filen. Man får alltså information om filrättigheter och liknande saker. Och även tiden när programmet eller filen skapades och när den senast ändrades då. Så att det jag gör här är att jag har en struct stat statbuff, det vill säga statbuff är en variabel av typen struct stat som är en sån här buffer som innehåller data om en fil. Jag använder stat-kommandot och skickar med argv1 som är den här filen. Jag skickar en pekare till statbuff så att systemanropet fyller på statbuff med data. Jag kollar att det gick bra, det vill säga att den inte returnerade -1, för då var det fel. Och så får vi någonting som heter creation time. Det får man ju ur statusen för filen, för i noden står det när skapades den här. Och vad gör jag sen för någonting? Jo, sen använder jag creation time som slumptalsfrö. Och så gör jag samma sak som jag gjorde när jag skapade den. Med samma frö. För att när man tittar på filen. Låt oss gå tillbaka till skalfönstret. Här. Ni kommer ihåg här att vi tittade på våran fil som vi hade skapat med GOTP. Super Secure One Time Pad. Det står ju precis vilken sekund, även om det inte listas här då. Det listas bara en minut. Den skapades, den filen. Och det var ju sekunden när den skapades. Det var ju det vi använde som slumptalsfrö. För slumptalsgeneratorn S-rand och rand är ju inte en riktig slumptalsgenerator, utan det är vad man kallar en pseudo-slumptalsgenerator. Ger man den samma frö så får man alltid samma sekvens av slumptal. Så jag kompilerar programmet som heter Break OTP. Och så kör jag det. Och skickar med den här filen som heter Super Secure One Time Pad. Och så ska vi se om mitt Break OTP-program kan generera precis samma slumptalsekvens, samma 1000 tecken här. Bara genom att titta på när filen skapades. Ja, tittar vi på sista raden här så är det samma. Det är precis samma. Så att bara genom att se när filen skapades så ser vi att japp, här har vi då hela innehållet. Och tänk att vi hade använt det här till exempel för att skicka ett mejl. Vi har i vårt mejlprogram någonting som genererar en nyckel och sen på något lämpligt sätt distribuerar vi den till den som ska läsa mejlet. Men så körs det där i ett svep och det står i mejlet när det skickades på sekunden. Ja, då vet vi slumptalsfröet. Sen kan man förstås säga att ja, men då kanske den som försöker knäcka vårt krypto inte vet om hur jag gjorde. Vet verkligen den personen att jag gjorde putchar och rand och allt det här och modul och 50 och allt det här? Nej, kanske vet de det, kanske vet de inte. Man brukar ha det som en grundregel med kryptering att man förväntar sig att algoritmen är känd. Fienden, den som lyssnar, har på ett eller annat sätt fått reda på det. Antingen genom att sluta sig till, genom att titta på kommunikationen och luska ut av de data som skickas. Eller att de på något annat vis har kommit över program. Det enda som är hemligt är själva nyckeln. Men nu är ju nyckeln inte hemlig för att nyckeln är egentligen inte de här 1000 siffrorna som jag har genererat. Den här så kallade one-time padden. Utan istället så är nyckeln bara sekunden, det klockslag när jag skapade det här. Det är det som är nyckeln.
Och den var som sagt lätt att antingen gissa sig till eller att man ser det direkt på filen här. Kan vi göra en bättre one-time pair som inte baseras på klockslaget? Ja, vi kan göra något lite bättre i alla fall. Låt oss då titta på programmet GOTP2. Här har vi programmet GOTP2. This program really generates a one-time pair of 1000 decimal digits, or does it? Vad gör vi den här gången? Jo, nu tar vi inte klockslaget, utan om ni kollar här i början så öppnar jag med FOpen en fil som heter Devrando. Och det är en sån här Linux-finess. Det är en slumpdagsgenerator. Som är ganska så riktiga slumptal. Den baseras på en massa saker, till exempel intervall mellan datapaket som kommer på nätet, intervall mellan tangentnedtryckningar, hur jag rör musen och sånt. Och beroende på nu om man tror att universum är deterministiskt eller inte, så antingen så är det där riktig slump eller så är det inte det. Men det är i alla fall en kryptografiskt säker slump. Det vill säga, den går inte att luska ut för en angripare. Fienden vet inte vad det är för siffror, vad det är för tal som Devrandom kommer att leverera. Så det jag gör här är att jag öppnar Devrandom för läsning. Det är en binärfil, så jag skickar med RB här till FOpen. Och sen i en unsigned int-variabel som heter random seed så läser jag in från Devrandom och fyller random seed. Och sen när jag har ett slumptalsfrö som inte är aktuell tid då, för det var ju jätterumt, utan istället är ett äkta slumptalsfrö. Så genererar jag de där 1000 siffrorna med gamla vanliga rand. Så låt mig provköra det här programmet då. Vi byter till skalfönstret. Och så kör jag GOTP2. Eller jag kompilerar det och så kör jag det. Och låt oss titta att jag får siffror ungefär som förut. De blir olika varje gång. Och till skillnad från original GOTP som tog tiden. Så om jag kör GOTP två gånger efter varandra väldigt snabbt. Så ser ni att om ni jämför de här sista raderna så ser ni att det blir samma värden. GOTP som använder klockslaget. Ja, det var ju inget bra, för att vad den gör är att kör jag programmet två gånger snabbt så kanske det blir samma sekund. Och då blir det ju samma så kallade one-time pair. Om jag gör det med GOTP2 och så försöker jag köra den snabbt två gånger nu. Ja, ni ser att det blir olika varje gång. Det blir aldrig samma, för att urandom, eller jag menar random, det är random, är riktiga slumptal. Så det blir inte samma. Är det då en one-time pair? Har jag en kryptonyckel nu med 1000 stycken slumpvisa siffror? Eller har jag inte det? Ja, låt oss gå tillbaka till programmet. Här har vi programmet GOTP2 och ja, ser ni vad problemet är som jag tänker på? Jo, det är ju det här att slumptalsfröet som vi ger till S-rand, det är slumpmässigt. Men sen S-rand och rand är ju en sån här pseudoslumptalsgenerator, så att med samma slumptalsfrö så blir det alltid samma sekvens av slumptal som man genererar. Så att en typisk int, i synnerhet på den här datorn, är 32 bitar. Det är ungefär 10 siffror, decimala siffror, även om det inte är exakt 10 siffror 0-9. Då. Så att vi har ungefär 4 miljarder möjliga
värden som vi kan få. Det vi genererar är 1000 siffror. Men det är ju egentligen inte den riktiga nyckeln i betydelsen att det är den som är olika, utan de där 1000 siffrorna baseras helt och hållet på vad det där slumptalet som jag läste från Deverandum är. Och istället för 1000 decimala siffror, vilket skulle vara motsvar ungefär 3000 bitar datan, så har jag bara 32 bitar. Och 4 miljarder olika värden som är vad 32 bitar ger, ja, det kan man ju faktiskt provköra numera på en vanlig dator. Några timmar eller dagar eller vad det kan ta. Så jag har inte en one-time pad med 1000 tecken. Det jag har är ett 32-bitars slumpmässigt tal. För det kanske ni har hört någonstans att antalet bitar i kryptonyckeln har betydelse för hur lång tid det tar att knäcka den. Ska man prova alla möjligheter? Ja, 32 bitar går att loopa igenom ganska snabbt. 3000 bitar skulle ta väldigt, väldigt lång tid, så att det är inte rimligt att göra det. Men vi har inga 3000 bitar vi behöver gå igenom, utan det är bara 32 bitar. En bättre lösning. Låt oss titta på den. Här är programmet GOTP 3. This program really, really generates a one-time pad of 1000 decimal digits, or does it? Vad gör jag den här gången? Ja, om ni tittar här så ser ni att jag än en gång öppnar Deverandum för att läsa från den. Och sen läser jag inte ett tal i början och använder som pseudoslumpfrö. Utan det jag gör är att jag läser från randomfilen här. Och genererar riktiga slumptal. Låt oss provköra det programmet. Så kör vi det. Och ni ser att det går väldigt långsamt det här. Varför går det så långsamt? Jo, Deverandum i Linux håller koll på hur mycket som man kallar entropi den har. Om det inte har kommit tillräckligt många tangentnedtryckningar eller paket på nätet så att den faktiskt har tillräckligt med riktig slump att basera sina tal på, så väntar den tills den har det. Om man till exempel vevar runt med musen lite på det här viset så kan man få den att då ger man den indata i form av hur jag slumpmässigt rör musen. Och jag får fram en fil. Jag får fram ett resultat. Jag kan köra en gång till. Och nu går det ännu långsammare, för nu gjorde den slut på sin entropi, sin slump. Så att jag får veva runt mera med musen. Skriva lite på tangentbordet. Och vänta medan den håller på och genererar denna riktiga one-time pad. Eller är det det? Vi tittar på koden igen och nu är det faktiskt så att jag tycker att den ser rätt okej ut. Deverandum är en riktig slump, jag läser från den. Så att jag ser inte några fel i det här. Men, kom ihåg det där med genier och idioter. Det finns bara genier och idioter. Och jag räknar mig nog faktiskt inte som ett geni när det gäller krypto i alla fall. Jag har inte doktorerat i kryptomatematik. Och jag jobbar inte i en forskningsgrupp som håller på med krypto. Så tyvärr så är jag idiot. Och om jag använde det här programmet nu för att kryptera saker som det spelade roll om de blev knäckta, då är jag idiot. För jag fattar inte det här tillräckligt bra för att kunna bedöma om det här programmet funkar som det ska. Jag tror att det gör det. Men jag har inte doktorerat i kryptoteknik, så att jag litar inte riktigt på mitt eget omdöme.
Så därför så vill jag hellre använda kryptoprogram som är gjorda av de här genierna vi pratade om. Och så hoppas vi att de inte har fått order av FBI och NSA att lägga in bakdörrar i sina program. Vi ska titta på en skyddsmekanism som finns i Linux och en del andra operativsystem. Nämligen Address Space Layout. Address Space Layout Randomization, alltså slumpmässig ändring av adresser. Ni har kanske hört om buffer overflows och sådana saker. Att om man har en variabel som är för liten och sen har man ett program som skriver, särskilt i C då, som inte kollar gränser på array, skriver över innehållet där, så kan man ibland få programmet att göra andra saker än det var tänkt, och det är en säkerhetsrisk. Och om angriparen vet precis vilka adresser som finns som används i programmet, till exempel genom att ha det programmet på sin egen dator och köra det, då kan det vara förhållandevis lätt att göra en attack som till exempel ger att man får åtkomst till systemet. Låt oss titta på ett program här som heter Show Addresses. Vad gör det programmet? Jo, det skriver ut en massa adresser. Om vi hoppar mitt in i första printfen här, så adressen på main-funktionen skriver den ut. Ni ser att main, skriver man bara ett funktionsnamn bara så där i C, så blir den funktionspekare. Sen pekar det till början på den funktionen. Jag kastar om den till en void-stjärna för att %p ska kunna skriva ut den på rätt sätt. Jag har adressen till lite konstanta data, nämligen strängen hey-space som jag skriver ut på samma sätt. Jag har en global variabel, en extern variabel. Jag har en static-deklarerad variabel inne i funktionen, och jag har det som kallas en auto-variabel, som är en vanlig lokal variabel i en funktion. Och alla de adresserna skriver jag ut. Och kompilerar vi och provkör det programmet, så ser vi att %p då, som betyder skriva ut en pekare med hexadecimala siffror, skriver ut lite värden, och detaljstuderar man det där så kan man då titta på hur adressrymden är utlagd. Jag kör samma program en gång till, och nu kanske ni ser att det blev andra värden. Till exempel den här autovariabeln på stacken har inte alls samma värde, och kör jag ett antal gånger så här så ser ni att det blir olika varje gång. Och det där är inte någonting som länkaren bara gjorde och laddaren som laddar in programmet i minne bara gjorde, utan det där är en speciell mekanism, den här ASLR, Address Space Layout Randomization. Man kan stänga av den. Om jag tittar på i PROS-filsystemet som ger information om processer och annat. Process, kernel, randomize VA space. Och ser att där fick jag en etta. Ja, det är påslaget det där. Så jag kan stänga av det där. Sudo. Sys. Control. V för write. Och sen kernel. Punkt. Och sen ska det vara randomize VO space. Och så ska jag sätta det till 0. Nu då, om jag kör mitt program. Show addresses. Nu blir det samma adresser hela tiden. För det är ju det enklaste för systemet att bara lägga saker på samma ställen hela tiden. Men det underlättar också för en angripare som vill göra fula saker med min adressrymd. Jag nämnde förut buffer overflow, och för den som inte har sett det förut så ska vi titta på hur det går till.
Jag byter till ett program som heter Check Password. Som är ett litet program där man ska montera in ett lösenord och kolla om man matar in rätt lösenord. Och tittar vi på koden här. Jag har tre variabler. En som heter password yes, en som heter command och en som heter was correct. Och först så frågar den efter lösenordet och använder getS. Och ni kommer ihåg att se getS läser in ett lösenord, eller inte ett lösenord men en textrad och lägger i variabeln. Jag helt enkelt kollar om det här lösenordet som jag matade in är banana. Och om det var det så i variabeln was correct lägger jag in yes. I annat fall i variabeln was correct lägger jag in no. Så att efter att jag gjort jämförelsen så har vi yes eller no i variabeln was correct. Och sen i variabeln command så läser jag in ett kommando som jag ska köra med hjälp av system som med fork och exec och wait kör det där kommandot. Men bara om lösenordet var rätt, så den börjar med att kolla om was correct är lika med yes. Och ni vet strcmp jämför strängar i C. Om det inte var korrekt så skriver jag wrong password. Och låt oss då provköra detta program. Jag kompilerar check password. Och ni ser att jag får en hel del varningar här. För jag har slagit på alla varningar. Och en varning som jag får är att getS-funktionen är farlig. Och det är precis det vi ska titta på nu. Jag kör programmet check password. Och om vi antar att jag ger rätt lösenord, banana, så kan jag till exempel köra date-kommandot. Ni ser att det funkar. Om jag ger fel lösenord och försöker köra ett kommando så får jag istället utskriften wrong password. Men om vi kommer ihåg hur variablerna i början såg ut, så att variablerna var ju password yes, command och was correct. Was correct, som innehåller yes eller no, ligger direkt efter command. Och låt oss ställa till någonting här. Vi kör check password. Jag matar in fel lösenord, orange. Och sen ska jag på något vis skriva för många tecken. Till exempel så här. Och ni ser att date är det kommando jag vill ge. Men vad är det här då? Ja, om ni kommer ihåg rätt så var command-variabeln bara 8 tecken. Så att ett tecken D, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och är det nu så att variabeln was correct ligger precis efter command-variabeln i minnet? Ja, då skriver jag ju dit yes i was correct-variabeln. Så låt oss prova. Ja, titta. Jag gav fel lösenord, men med hjälp av buffer overflow där jag skrev över was correct-variabeln så kunde jag köra det här date-kommandot. Det där är ett buffer overflow. Sund. Fokus.